Julen står för dörren och med den minnen från gamla jular. Lyckan att se den första snöflingan sakta landa på min utsträckta hand. Första gången snön knarrar under mina näbbstövlar. Kylan som bet i mina kinder när jag var ute och gjorde snöskulpturer. Värmen som slår emot mig när jag kliver in genom dörren. Alla lager och kläder som måste tas av och mina älskade näbbstövlar som sitter så tajt att jag måste sätta mig ner på golvet för att kunna dra av mig dem. Julmusik hörs medan det bakas kakor och lussebullar. För varje dag blir hemmet dekorerat till en levande julsaga. Man hör folk önska god jul med ett leende och sedan skynda vidare. Svetten som bröt fram när man skulle krångla på sig alla lager av kläder, så det var en lättnad att äntligen komma ut i kylan. Man såg julgranen som stod i garaget innan den skulle tas in. Nu visste man att julen äntligen var här.